Jag mossa på er alla människor på banen. Ja, igår så hörde vi om Kars och Gråfjälls saga. Och idag ska vi höra ett avsnitt som heter Hjälplös. Djupt inne i den stora fridsskogen visade sig vart år i augusti i ett gransnår några gråvita nattfjärilar av det slag som kallas nunnor. De var små och få och det var nästan ingen som la märke till dem. När de hade fladdrat omkring i skogsdjupet ett par nätter la de några tusentals ägg på trädstammarna och kort därefter sjönk de livlösa till marken. När våren kom kröp små prickiga larver fram ur äggen och började äta granbarr. De hade god aptit, men de kom aldrig att göra träden någon allvarsam skada, därför att de blev hårt eftersatta av fåglar. Det var sällan mer än några hundra larver som undgick förföljarna. De stackars larver som hann bli fullvuxna kröp upp på grenarna, spann in sig i vita trådar och satt ett par veckor som orörliga puppor. Under denna tid blev vanligen mer än hälften av dem bortsnappade. Om ett hundratal nunnor kom fram, vingade och färdiga i augusti, kunde det räknas som ett gott år för dem. En sån där osäker och obemärkt tillvaro förde nunnorna många år i fridskogen. Det fanns inte något insektsfolk i hela trakten som var så fåtaligt. Och så där maktlösa och ofarliga skulle de ha fortsatt vara om de inte var helt oförmodat hade fått en hjälpare. Men att nunnorna fick en hjälpare, det hängde samman därmed att älgen hade flytt från skogvaktarbostället. Gråfäll hade nämligen hela dagen efter flykten gått omkring i skogen för att göra sig hemmastad. Fram på eftermiddagen kom han att tränga sig igenom några täta snår och fann bakom dem en öppen plats där marken bestod av gyttja och lös dy. I mitten låg en pöl med svart vatten och runt omkring allt samman stod höga granar som var nästan barrlösa av ålder och vantrevnad. Gråfäll tyckte illa om platsen och skulle ha lämnat den genast om han inte hade fått syn på några klargröna kallablad som växte omkring pölen. När han nu sänkte huvudet över kallastånden råkade han väcka en stor svart orm som låg och sov under dem. Älgen hade hört Karr tala om de giftiga huggormar som fanns i skogen, och när ormen lyfte huvudet sträckte ut sin kluvna tunga och väste mot honom trodde han att han hade råkat på ett förfärligt farligt djur. Han blev helt förskräckt, lyfte foten, slog till med klöven och krossade ormhuvudet. Därpå skyndade han bort i vild flykt. Så snart Gråfäll var borta dök en annan orm som var lika lång och svart som en första uppe ur pölen. Han kröp fram till den dödade och for med tungan över det krossade huvudet. Är det verkligen möjligt att du är död, gamla harmlösa, väste ormen, och vi två som har levat så många år tillsammans, vi som har haft det så gott med varandra och som har mått så väl här i kärret, och vi har blivit äldre än alla andra snokar i skogen. Det var den värsta sorg som kunde drabba mig. Snoken, det var ingen orm, var så bedrövad att hans långa klopp ringlade sig som om den hade blivit sårad. Till och med grodorna som levde i ständig ängslan för honom tyckte att det var synd om honom. Men den måtte vara elak som slår ihjäl en stackars snok som inte kan försvara sig, väste ormen. Han förtjänar sannoliken ett riktigt hårt straff. Han låg en stund och vred sig i sorg,
Men på en gång lyfte han nu huvudet. Så sant som jag heter hjälplös och är den äldsta snoken i skogen, så ska jag ta hämnd för detta. Jag ska inte vila förrän den där älgen ligger död på marken, liksom min gamla snokkona. När ormen hade givit detta löfte, kröp han ihop i rundel och la sig att fundera. Men det var knappast tänkas något svårare för en fattig snok än att utkräva hämnd på en stor kraftig älg. Och den gamla hjälplös funderade i både dagar och nätter utan att finna någon utväg. Men en natt, då snoken låg där med sina hämndtankar och inte kunde sova, hörde han ett lätt prassel ovanför sitt huvud. Han såg upp och varsnade några ljusa nunnefjärilar som lekte mellan träden. Han följde dem mycket länge med ögonen. Därpå började han väsa högt för sig själv, men slutligen somnade han in och tyckte stå nöjd med det som han hade tänkt ut. Nästa förmiddag drog snoken bort till Kryle, huggormen, han som bodde i en stenig och höglänk trakt utav Fridskogen. För honom berättade han nu om den gamla snokonans död och bad att han som kunde ge så farliga bett skulle åta sig för att hämnas. Men Kryle var inte mycket benägen att ge sig i strid med älgarna. Om jag anföll en älg, sa han, skulle jag han genast slå ihjäl mig. Gamla harmlösa är död och vi kan inte skaffa henne livet tillbaks igen. Varför skulle jag störta mig i olycka för hennes skull? När snoken fick detta svar höjde han huvudet en hel fot från marken och väste alldeles förskräckligt. Vars, sa han. Det är skada att du som har fått sådana vapen ska vara så feg att du inte törs bruka dem. När huggormen hörde detta blev också han med. Kryp din väg, gamla hjälplös, sa han vrätt. Väste han. Giftet rinner mig ner i tänderna, men jag vill helst bara en som ska hetas vara min stamfrände. Men snoken rörde sig inte ur fläcken, och en lång stund låg ormarna där och väste otidigheter mot varann. När Kryle var så ond att han inte orkade väsa, utan bara rörde tungan fram och tillbaka, slog snoken hastigt om och började tala ur ett helt annat ton. Jag hade egentligen ett ärende till, sa han och sänkte rösten till en mild viskning. Men nu har jag väl retat dig så att du inte mer vill hjälpa mig. Ja, om du inte ber mig om något vanvettigt vill jag nog stå till tjänst. I granarna nära mitt kärr, sa snoken, bor ett fjärilsfolk som flyger om nätterna på sensommaren. Jag vet nog vilka du menar, sa Kryle. Vad är det med dem? Det är det minsta insektsfolket i skogen, sa hjälplös. Och det oskadligaste av alla, därför att larverna nöjer sig med att bara äta granbarr. Ja, jag vet, sa Kryle. Jag är rädd för att det där fjärilsfolket snart blir alldeles utrotat, sa snoken. Det är så många som plockar bort larverna om våren. Nu trodde Kryle sig förstå att snoken önskade behålla larverna för egen räkning, och han svarade vänligt: vill du att jag ska säga till ugglorna att de lämnar de där granmaskarna i fred? Ja, det vore bra ifall du som har något att säga till om i skogen kunde utverka detta, sa hjälplös. Kanske jag också ska fälla ett gott ord för barrplockarna hos trastarna, sa huggormen. Jag vill gärna stå till tjänst när du inte begär något orimligt. Nu har du gett mig ett gott löfte, Kryle, sa hjälplös. Och jag är glad att jag begav mig hit till dig. Flera år efter detta låg Karr en morgon och sov ute på Förstebron. Det var försommaren och i de korta nätternas tid, och det var full dager fast solen inte var uppe än.
Då vaknade Karr vid att någon ropade hans namn. Är det du, Gråfäll? Frågade Karr, för han var van att älgen kom och hälsade på honom nästan var natt. Han fick inte ett svar, men han hörde på nytt att någon kallade honom. Han tyckte att han kände igen Gråfälls röst och skyndade åstad efter ljudet. Karr hörde att älgen sprang framför honom, men kunde inte hinna honom. Han rusade in i den tätaste granskogen tvärs igenom snåren, utan att följa väg eller stig. Karr hade all möda att inte förlora spåret. Karr, Karr, ropade då, och rösten var Gråfälls, fast den hade en klang som hunden aldrig hade förut hört. Jag kommer, vad håller du till, svarade hunden. Karr, Karr, ser du inte hur det faller och faller, frågade Gråfäll. Karr såg då att det oupphörligen föll barr från granarna, liksom ett glest regn. Jo, jag ser hur det faller, ropade han, men gav sig med detsamma av inåt skogen för att söka älgen. Gråfäll skyndade före, rätt genom snåren, och Karr var på nytt nära att tappa spåret. Karr, Karr, skrek Gråfäll med ett riktigt vrålande. Känner du inte hur det luktar i skogen? Karr stannade och vädrade. Han hade inte tänkt på det förut, men nu märkte han att granarna spred en mycket starkare doft omkring sig än de brukade. Jo, jag känner hur det luktar, sa han, men gav sig inte tid att ta reda på vad det kom sig utav, utan skyndade vidare efter Gråfäll. Älgen sprang än en gång undan med sån fart att hunden inte kunde hinna honom. Karr, Karr, ropade han om en stund. Hör du inte hur det knäpper i granarna? Nu var rösten så bedrövlig att den kunde smälta en sten. Karr stannade för att lyssna och hörde ett svagt men tydligt knäppande uppifrån träden. Det lät som en tickande i ett ur. Jo, jag hör hur det knäpper, ropade Karr och sprang nu inte vidare. Han förstod att älgen inte ville att han skulle följa efter honom, utan han skulle ge akt på något som försiggick i skogen. Karr stod under en gran som hade yviga släpande grenar och grova mörkgröna barr. Han såg noga på trädet och tyckte då att det var som om dess barr rörde sig. När han gick än närmare upptäckte han en mängd gråvita larver som trävade sig fram ut med trädgrenarna och åt av barren. Det fanns fullt av dem på var gren de gnagde och åt. De knäppte och knäppte i träden av alla deras små arbetande käkar. Avätna barr föll oupphörligen till marken, och från de stackars granarna så strömmade ut en så stark doft att hunden plågades av den. Den där granen får nog inte bala många barr, tänkte han och vände blickarna mot närmsta träd. Detta var också en stor ståtlig gran, men den såg likadan ut. Vad kan detta vara, tänkte Karr. Det är synd om de vackra träden. Det har snart inte mycket fägring kvar. Han gick från träd till träd och försökte ta reda på hur det stod till med dem. Där är en tall. Den har de kanske inte vågat sig på, tänkte han. Men de hade angripit även tallen. Och där är en björk. Jo, där också, där också. Det här kommer inte skogvaktarna att tycka om, tänkte Karl. Han sprang längre inåt snåren för att få veta hur vitt förhärjelsen var spridd. Vart han än kom hörde samma tickande, kände samma lukt och för samma barrregn. Han behövde inte stanna för att se. Han förstod av dessa tecken hur det hängde ihop. De små larverna fanns överallt. Hela skogen höll på att bli kaläten av dem. Plötsligt kom han till en trakt där ingen doft kändes och där det var tyst och stilla.
Här är det slut med deras herravälde, tänkte hunden och stannade och såg sig omkring. Men här var det ännu värre. Här hade larvarna redan ändrat sitt arbete och träden stod barrlösa. De var som döda och det enda som klädde dem var en hop trassliga trådar som larvarna hade spunnit för att begagna sig till bryggor och vägar mellan träden. Här inne bland de döende träden stod Gråfäll och väntade på Karr. Men han var inte ensam, utan bredvid honom stod fyra gamla älgar som var de mest ansedda i skogen. Karr kände dem. Det var Krokrygg som var en liten älg men hade större puckel än någon annan. Hornkrone som var den ståtligaste utav älgfolket. Strävmane med den täta pälsen. Och en gammal högbent en som hette Storstark och hade varit förfärligt hetsig och stridslysten ända till Sandvids sista höstjakten hade fått en kula i låret. Vad i all världen går det åt skogen, frågade Karr när han kom fram till älgarna som stod med hängande huvud och långt framskjuten överläpp och såg fundersamma ut. Det kan ingen säga, svarade Gråfäll. Det här insektsfolket har varit det maktlösaste i skogen och har aldrig förr gjort någon skada. Men på de sista åren har det helt hastigt växt ut till en mängd och nu ser det ut som om det skulle komma att förstöra hela skogen. Ja, detta ser illa ut, sa Karr. Men jag märker att de visaste i skogen har kommit samman för att rådpläga. Och de har kanske funnit någon hjälp. När hunden sa detta lyfte Krokrygg mycket högtidligt det tunga huvudet. Klippte med de långa öronen och sa: Vi har kallat hit dig, Karr, för att få veta om människorna har reda på den här förhärjelsen. Nej, sa Karr. Så här långt in i snåren går ju aldrig någon människa när det inte är jakttid. De vet ingenting om olyckan. Vi som är gamla i skogen, sa då Hornkrone, tror inte att vi djur ensamma kan reda oss mot det här insektsfolket. Vi tycker att det ena är nästan en lika stor olycka som den andra, sa Strävmane. Det blir nog slut på friden i skogen efter detta. Men vi kan inte låta hela skogen fördärvas av Storstarken. Vi har inte något att välja på. Karr förstod att älgarna hade svårt att komma fram med vad de ville säga. Och han försökte hjälpa dem. Det kanske är mening att jag ska låta människorna veta hur det står till här, sa han. Då började alla de gamla nicka med huvudena. Det är en svår olycka att behöva begära hjälp av människorna, men vi har ingen annan råd. En stund därefter var Karr på hemvägen. När han skyndade fram med djup bekymmer över allt som han hade fått veta, kom en stor svart snok emot honom. Väl mött i skogen väste snoken. Väl mött igen, gläfte Karr och skyndade förbi utan att stanna. Men ormen vände och försökte hindra honom. Kanske den där också är orolig för skogen, tänkte Karr och stannade. Snoken började genast tala om den stora förhärjelsen. Det blir nog slut med frid och ro här i skogen när människorna ska kallas hit, sa han. Jag är rädd för detsamma, sa Karr. Men de gamla i skogen vet väl vad de gör. Jag tror nog att jag skulle veta bättre råd, sa snoken. Om jag bara fick den lön som jag önskar mig. Är det inte dig som de kallar hjälplös, sa hunden försmädligt. Ja, jag är gammal i skogen, sa snoken. Jag vet hur man ska skaffa bort sånt här otyg. Kan du bara få bort det, sa Karr, tänker jag att ingen vill neka dig vad du begär. När Karr svarade detta slank ormen in under en trädrot och fortsatte inte samtalet. Förrän han låg väl skyddad i trångt hål.
Hälsa då Gråfäll, sa han, att om han vill dra bort från Fridskogen och inte stanna förrän han kommer så långt mot norr att det inte växer ek i skogen och inte kommer tillbaks hit så länge snoken hjälplös lever, så ska jag sända sjukdom och död över alla dessa som kryper och gnager på granarna. Vad är det du säger? Frågade Karr, och håret på hans rygg började resa sig. Vad har Gråfäll gjort dig för ont? Han har slagit ihjäl den som jag tyckte mest om, sa ormen, och jag vill ha hem på honom. Innan snoken han sluta gjorde Karr ett utfall mot honom, men ormen låg oåtkomlig under trädroten. Ligg där du ligger så länge du vill, sa Karr till sist. Vi ska nog köra bort granmaskarna, din hjälp förutan. Nästa dag gick brukspatronen och skogvakten framåt en skogsväg. Karr sprang bredvid dem till en början, men om en stund försvann han, och kort därefter hördes ett starkt skall från skogen. Det är Karr som driver, sa brukspatronen. Skogvakten ville inte tro det. Karr har inte jagat olovligt på många år, sa han. Han sprang inåt skogen för att se vad detta var för en hund, och brukspatronen gick efter honom. De följde skallet in i den tätaste skogen, men där tystnade de. De stannade för att lyssna, och där i stillheten hörde de hur larvernas käkar arbetade, såg hur barren regnade och kände den starka doften. Då märkte de också att alla träd var betäckta av nunnefjärilens larver, de små trädfienderna som kan ödelägga miltals med skog. Och nästa avsnitt, det heter Det stora nunnekriget. Det får du inte missa imorgon. Natti natti på er alla barnen. Och ha det bra tills imorgon.